Mer än så. Mor, lilla mor, som idag fyller år. Nej, det var fel melodi. Var det fel? Ja, jag har inte hört det. Nej, jag får ta många glas för att se vad det var. Ja, det förstår jag väl. Men det var det dina glasögon? Ja. Ja. Mor, lilla mor, som idag fyller år. Dig vill vi alla nu gratta. Att du är huvudperson i våra liv. Det kan väl alla nu fatta. Mor, lilla mor, vem är väl som du? Ingen i hela världen. Du är oss nära i glädje och gammal. Släkten är viktig att hålla oss samman. Birgitta och Jan och Monica och Kristina är det... Vänta, Stina. Vi vill ju att vi stötta allt vi kan. Kärlek, till person och han. Facebook och Twitter tagit sin roll. Men du ska veta att ingen har sån koll som du, lilla mor. Ingen är ju som du. Ingen i hela världen. Att baka kakor och fixa kalas är det då inget dilemma. Helst vill du se oss var eviga dag. Helst vill du ha oss alla hemma. Mormor, farmor och så. Mormor, farmor och svärmor du är. Barn ska vi inte glömma. Alla så älskar vi dig som du är. Älskar också dina drömmar. Nu firar din födelsedag. Nu ska vi hurra tillsammans. Alla ska resa sig och vi springer skål för våran härliga mamma. Skål! Skål, mamma. Och den skålen vi ledsagas med fyrfaldigt. Hurra! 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 Och så Vi gratulerar lilla mamma idag. Med blommor och blader och kära choklader. Vi gratulerar lilla mamma idag. Hurra! Hurra!